orolig. Jag är orolig. Du kommer kunna gå in i närmsta snabbköp och där kommer du kunna köpa svart smör eller någonting. Det är det. Svart smör. Kommer det ett, vad sysslar du med? Du handlar fyrkantiga ägg. Köper kolsyrad mjölk. Eller varför inte då? Kolsyrad mer. Jag tänkte det. Kolsyrad mer. Va? Där dog han. Den är god där. Okej, den är en klassiker, men den är god. Det är den. Den är god. Här är ni. Powerspill här. Hur kan du ha så naturligt vita tänder? Är de rena också? Använder du nya Colgate Baking Soda Natural White? Kan du känna det? Kan jag prova den? Colgate Baking Soda Natural White för rena och naturligt vita tänder. Colgate Baking Soda innehåller fluor och får därför använda Sveriges tandläkarförbunds symbol. Nya Palmolive dusch och kräm kombinerar ingredienser som är milt rengörande och fuktighetsbevarande. Så din hud känns oemotståndligt mjuk. Nya Palmolive dusch och kräm. The Gentle Touch. I din Vivo-butik hittar du den här veckan Flintaglass. Till extrapriset 19,90. Flintaglass i fyra olika smaker från GB. Du var mycket med hos Vivo. Yeah! Nu får du ändå! Ja, det får det. Den här VIA-tekniken håller just på att vända en kris till ett perfekt tillfälle att studera motorolja. För det är genom att förstå riktiga fläckar som vi på VIA-laboratoriet får ett bättre resultat i verkligheten. Det här ledde oss till VIA:s förbättrade fläcksystem som ger bättre resultat på motorolja. Vi är glada att du uppskattar skillnaden. Nya VIA. Vi gör mer för att få din tvätt renare. Hängiven familjefar. My father is a good man. Eller krigsförbrytare. Got the wrong man. I didn't kill anybody or hurt anybody. Endast hans dotter kan ta reda på sanningen. I've spent my whole life trying to forget what I saw. Now I have to remember. I don't know how to fight this. Skuggor ur det förflutna imorgon 21.00 på TV3. Hallå! Hej! Här kommer något alldeles speciellt. Håll utkik efter en bild av mig i de här fyra filmerna. Så kan du vinna fantastiska resor. Vi ses! Så effektiv. Ändå så mild behaglig. Rexona Creme Deo. Mild. Effektiv deodorant för kvinnor. Om du vill ha vackert hår, prova då Organics. Det första shampoot med glukosil. Ett naturligt ämne som stimulerar hårets enda levande del, roten. Resultatet är fantastiskt. Ditt hår kommer att se glänsande ut, friskt och vackert. Organics från Elida Hair Institute.
Hår som ser friskt och vackert ut från rot till topp. Då är det klart. Tack för idag. Hej då. I utrymmet mellan tänderna bildas det beläggningar eftersom det är trångt och svårt att komma åt. Och det är därför Pepsodent Microgranule är så intressant. Du kan både se och känna skillnaden, för i Pepsodent Microgranule finns små mjuka partiklar som finfördelas vid borstning. Det minskar beläggningen även mellan tänderna. Och personligen har jag märkt att Pepsodent... Hej då. Och det har tydligen andra också gjort. Pepsodent Microgranule mot plack, även där den är svår att nå. Discover the secret of Atlantis. New from Axe. Hej igen! Såg du vilken film jag var med i? Hämta i så fall den här tävlingsfolden i din butik. Du kan vinna en resa vart du vill i hela världen! Några av naturens finaste vårdande ämnen finns i blommans nektar. Därför innehåller Respons shampoo nektar och vårdar ditt hår. Tvätta ditt hår friskt och glänsande med Respons. Den rika nektaren gör ditt hår naturligt vackert, oavsett hårtyp. Nu också två sorters vårdande balsam med nektar. Kungsörnens makaroner. Snabbt, enkelt och gott. För mig har det alltid varit viktigt med mjuk och skön tvätt. Därför använder jag Softlan Ultra, för då vet jag att hela familjen blir nöjd. Inget annat sköljmedel ger dig mjukare tvätt än Softlan Ultra. Softlan Ultra, för mjuk och skön tvätt. Pröva nya Soft Silk. Den har en ny doft, innehåller inga färgämnen, men ger dig lika mjuk tvätt. Pröva nya Soft Silk. Pröva nya miljömärkta Sun Micro som effektivt löser matresterna på din disk med ett strålande resultat. Effektiva Sun, nu miljömärkt med Svanen. Ett krigshärjat Saigon 1965, dit en radiodiskjockey anländer för att underhålla de amerikanska trupperna. Good morning Vietnam! Han har inga problem. Well, that's a boogaloo till we puke. Till dess han inser krigets ohyggligheter. Time to rocket from the Delta to the DMZ. Good morning Vietnam, söndag den 18 augusti på TV3. Vakna till naturen. Vakna till den unika smaken av Kellogg's cornflakes, där solmogna majskorn blir till spröda, rostade flingor. I Kellogg's cornflakes blir varje majskorn till en majsflinga, fylld med energi och vitaminer. En sund och bra början på din dag. Varje dag. Kellogg's cornflakes, the original and best. Jag ser dig gående längs stranden, där vi älskade nu. Thank you.
livet har sina goda stunder. Dagar kan passera fort som en våg på öppet hav. På McDonalds varva ner, hos oss finns inga krav. Träffa dem man tycker om och bara koppla av. Livet har sina goda stunder. Under ytan finns stora och små. Under ytan finns det skratt och gråt. Det finns mycket där som händer som vi inte kan förstå. Men vi hittar alltid svaren där i botten av oss själva. Är vi alla små under ytan, kan en god själ förgås. En mage lika liten som din tumnagel behöver extra näringsrik mat. Den ska vara tillagad av utvalda råvaror och innehålla alla de näringsämnen som både små och stora katter behöver. Men framförallt ska den smaka gott. Och det är därför katter älskar Whiskas. Varje dag, hela livet. Whiskas, om katten själv får välja. Kom och ta för dig, det är rea i Jysk bäddlager. Nästan allt är brutalt nedsatt. Spara lätt 20-50%. Till exempel alla trädgårdsmöbler, dynor till trädgårdsmöbler och grillar satt ned med 20%. Eller vad sägs om en hög stol med inställbar rygg? Eller ovala trädgårdsbord? Eller runda trädgårdsbord? Nu, fritt val, cirka halvpris, 150 kronor på återseende i Jysk bäddlager. Ibland behöver man låna pengar samma dag. Ring Finax. Hold me close and tell me how you feel. Tell me love is real. Ooh, words of love you whisper soft and true. Darling, I love you. Då kriget gjort honom blind lärde han sig leva på instinkt. Not bad for a blind man. Nu behöver en gammal vän hans hjälp. They've got him, don't they? Och det finns ingen återvändo. What's your excuse? Blint raseri, onsdag 20.55 på TV3. I nyheterna klockan 22.55. Svensk fast i krigets Tjetjenien. Dessutom årets Cornelis Vreeswijk-stipendiat utsedd. I TV3 direkt med Gunilla Berggren i studion.